Efter att ha gått vidare nu i Champions League ganska enkelt, även här hemma, så möter vi Prag direkt. Det blir tuffare. Det är mycket möjligt. Jag vet inte så mycket om Prag, men jag tänker att Jörgen ska informera oss lite nu framöver. Men jag vet att de är en mycket bättre motståndare än vad Kyrka är, så det blir tufft. Det är tuffa matcher det här också. Det sliter på kroppen, men så är det roligt. Man laddar upp en för sån här match när man har vunnit 7-0 borta. Är det enkelt? Jag ser själv att det måste vara jättesvårt att tända till det som så här. Nej, egentligen inte. Vi vet att om vi inte är så bra som vi kan vara, så går det lite segre. De kommer kanske lite efter, tacklar oss hårdare, man kan få skador. Och så har vi också en jätteviktig match i helgen mot Sunnan, och vi taggar in för den, och då tar vi den här med oss. Så det är absolut. Känner ni er hotade någon gång då? Nej, det gör vi inte. Det blir mest fokus på det anfallmässiga och att man vill göra det riktigt bra där. Så. Vi hade ju bollen otroligt mycket, men vi skapade inte så mycket vast, i alla fall inte i första halvlek. Nej, i början på första halvlek var bra, men sen ut 30-35, liksom sista 30-35, så var vi inte så duktiga. Vi transporterade för mycket boll, tycker jag. Vi måste gå snabbare med bollen, fler rörelser. Men andra halvlek är bättre. Men nu väntar tuffare motstånd i nästa omgång, som sagt, och jag önskar er lycka till, och framförallt nu på lördag. Ja, tack så mycket. Yeah.